Har du märkt av att matpriserna har ökat? Kaffet. Inte jättemycket faktiskt. Nej, jag har inte så mycket koll på det, men jag tror att det är lite skillnad kanske. Kanske förut var det lite billigare, men... Well, nearly everything's gone up really if you look carefully. Bread, whatever. Meat, especially. I'm really shocked at the price of ox fillet. It's ridiculous. Har du märkt av att matpriserna har ökat? Ja, men det har jag. På speciellt kaffe och lax. Och lite så varor som man brukar köpa till vardags. Och jag kan säga så här, var nere i Spanien i februari. Och när vi kommer hem så märker vi nästan 10% högre priser här i Sverige än det var nere i Spanien. Vilka specifika matvaror är det du pratar om? Nej, det är väl kött och fläsk och bröd och ägg. Ägg framförallt har blivit väldigt dyrt. Kyckling, den tror jag är samma ungefär. Jag brukar köpa när det är så här extra pris, 109 kronor för kycklingfiléer. Och sen kan man köpa fryst och då kostar det nästan ingenting. Jag menar, det är Ukraina, det är pandemin. Det har inte varit någon större inflation på flera år, så att nu har inflationen kommit tillbaka som det brukade vara förr, va?